Nej men Näsan, Jag tänkte att vi skulle ta och titta på hur det här med Putty och SSH fungerar. Jag kan börja med att säga som så att eh, ibland så är det ju faktiskt så att man inte har sin virtuella maskin rakt framför näsan som vi normalt sett har i den här kursen. Den här virtuella maskinen som vi vill kunna logga in på och hantera den kan ju finnas på en helt annan fysisk plats än vad vi själva befinner oss. Låt oss säga att du exempelvis bor i Trollhättan och du har en virtuell maskin som står i Berlin för att ta något exempel. Det vore ju dumt att behöva åka till Berlin bara för att administrera sin server en liten stund. Så Istället för det så har vi ett program som heter SSH. SSO är en förkortning för Secure Shell och är en eh, vidareutbyggd vidare utbyggning av någonting som heter Remote Shell. Shell är ju det här programmet som vi är vana vid när vi startade igång vår eh, Debian dator och får det där svarta fönstret att skriva kommandot i. Det där är vårat Shell, vårat skal. Och eh, via programmet Remote Shell så kan man logga in på sin dator och eh, Via SSH som är Secure Shell så kan man på ett säkert sätt fjärrinlogga på en dator. Det jag vill göra i det här fallet är att fjärrinlogga på min dator. Visserligen är min virtuella dator väldigt nära mig, rakt framför näsan skulle man kunna säga. Men jag vill ändå använda Secure Shell för att fjärrinlogga på datorn. I den här delen så kommer vi att använda PUT för att eh, vara en klient i det här. Ni som har mackar eller Windowsar, eller förlåt, ni som har Macar eller Linux-maskiner ska jag säga, ni behöver inte ladda hem programmet Putty, ni kan för övrigt inte göra det heller och det behövs inte därför att Secure Shell klienten är redan installerad på alla datorer som har Mac eller Linux installerat på sig bland annat. Windows råkar vara ett av få operativsystem som inte har en SSH-klient installerad. Jag tänkte vi ta och kikar på hur läget är till att börja med. Jag har min hypervisor och jag har min virtuella maskin Debserver. I det här fallet för att göra saker och ting avsevärt smidigare så har jag en nätverksadapter som är av typen Bridged. Så adapter 2 har vi ingen. Vi har bara en adapter 1 som är av typen Bridged. Så endast en adapter och den ska vara Bridged Då blir det lättare helt enkelt att få ordning på det här. Jag tar och startar igång min virtuella dator och så kan vi kika på hur den där ser ut. Man har alltid velat på olika sätt att kunna fjärradministrera och fjärrinlogga datorer naturligtvis eftersom i väldigt många fall de flesta till och med så befinner sig den som administrerar den virtuella maskinen och själva virtuella maskinen på två väldigt olika platser så av den anledningen är det en bra idé att kunna fjärrstyra sina datorer. Jag tar och loggar in på min virtuella maskin med ROT och hemligt i vanlig ordning. Det första jag vill göra är att installera programvaran som gör att servern kan svara på mina fjärranrop. Tänk dig att du har en webbserver installerad på den här virtuella maskinen och då använder man en webbklient för att kunna prata med den. Webbservern kanske är en Apache-webbserver och du använder en webbklient, till exempel Chrome eller Edge eller Safari eller något liknande som klientprogramvara för att prata med servertjänsten. I det här fallet så har vi en serverprogramvara som heter OpenSSH-server och vi använder en klientprogramvara som heter Putty, i alla fall på Windows-miljön. I Macen och Linux så finns det redan inbyggt kommandot SSH. Vi ska kika på båda modellerna. Men först och främst behöver vi installera serverprogramvaran som gör att vår server kan prata SSH. Vi skriver apt install open SSH-server för att installera våran serverprogramvara som ger mig möjligheten att kunna remote-styra den här. Vill du installera openssh server och dessutom SFTP-servern? gemensamt. det är med små paketerna så det säger vi ja på. Setting up openssh server det tar ett litet ögonblick och där är den färdig. Nu har vi en SSH-server körandes på vår virtuella maskin. Vi kan titta på vilken IP-adress som används. Om vi tittar på tredje raden nerifrån så står det att en POS använder sig av IP-adressen 192.168.1.233 Den där adressen kommer vi ihåg för att den adressen vi ska kommunicera med. Så vi tar och uh, släcker ner i alla fall lite grann vår uh, idé på att hantera den här uh, serverdelen för nu kommer vi till klientdelen. Observera att det är bara ni som använder Windows som behöver göra det här steget. Det vi gör är att vi googlar på Putty. Trycker på första länken som går till putty.org och klickar Download Putty. Vi kommer då till den här sidan där vi kan ladda ner för exempelvis 64-bitars Windows installationer. Vi klickar på den där och laddar ner Putty. Jag har redan gjort det där steget så allt jag behöver göra är att starta programmet Putty. Putty ser ut på det här sättet. Det vi behöver göra är att skriva in adressen till våran servertjänst och kontrollera att det står SSH i klickat där. Jättebra. Jag skriver in adressen till servern. Jag kan se adressen där nere också. 192.168.1.233 är adressen som jag för tillfället har. Jag ser adressen här nere. Det är min Bridged Adapter som har skaffat sig IP-adressen 1.233 och det är den där adressen som jag skriver in i Putty och trycker på Open. Jag får då först upp en fråga som säger att eh, nyckelfilen finns inte lagrad. Vill du eh, spara undan den där nyckelfilen? Och eh, ja, det vill vi göra. Nyckelfilen är som ett eh, fingeravtryck på en server så den här Fingerprint det är fingeravtrycket på servern. Första gången vi kopplar upp oss så känner ju inte min klientdator och min serverprogramvara OpenSSH-server. De känner ju inte till varandra så av den anledningen så behöver den fråga om jag vill komma ihåg den här nyckeln. Och vi säger ja på den där. På samma sätt som vi är vana vid så får jag upp en login ruta där jag kan välja vem jag ska vara och eh, jag vet att jag heter Krille och eh, jag vet att lösenordet är hemligt så jag anger dem för att mata in i inloggningsrutan här. Nu har jag via min SSH-klient Putty lyckats att logga in som användaren Krille. med lösenordet som jag valde när jag installerade Debian. och jag är nu inloggad i Debian på vanligt manér. Inga konstigheter alls. Jag kan skriva LS för att få reda på alla filer som finns och så vidare på den här datorn. Och Får zooma in en hel del tror jag. Jag har inte satt om eh, storleken på det här. Det kan vi göra i eh, Putty-programmet såklart också. Men eh, jag har inte gjort det ännu. Jag brukar extremt sällan använda den här. Så på det här sättet så kan vi då logga in via SSH på vår dator och allting funkar strålande. Jag tar och avslutar det här genom att skriva exit för att stänga av det här. Jag lovade ju att vi skulle titta på hur det ser ut för er som använder Mac eller Linux också. Jag har ett program som är en terminal installerad på min vanliga lokala maskin. Den heter Commander som är en ersättare till programmet Kommandotolken. Commander och kommandotolken fungerar på ungefär samma sätt. Commander är lite trevligare att använda så jag tycker jag dock. En sak som skiljer kommandotolken ifrån Commander är att Commander har inbyggd stöd för SSH. Så genom att använda Commander så kan jag låtsas att det här är en Mac-maskin och vi kan skriva kommandon precis som om det vore en Macintosh eller en Linux-dator så för er som använder mackar så kommer det se ut på det här sättet. Ni öppnar en terminal, den heter just terminal på macken. Det ni gör är att ni skriver SSH och sedan ger ni användarnamnet, i mitt fall Krille. snabel och vilken server vi vill, vill prata med. 192 168 1.233 vill jag minnas att adressen var. Jag skulle kunna kontrollera adressen genom att kika på vad som står där nere också. 192.168.1.233. på det här sättet ser det ut när vi är i macken istället. Trycker vi på enter så frågar vi om lösenordet. Jag skriver in lösenordet hemligt och jag är nu inloggad på servern på vanligt maner. Jättebra. Vi kan hoppa därifrån och så tänkte jag bara visa en liten detalj till. Jag tar och stänger av min maskin. Så nu är den virtuella maskinen avstängd. Jag tänkte visa ett sätt till vi kan använda oss för att göra alla övningar i den här kursen. Om det är så att vi tycker det är trevligare att använda oss av den här desktopklienten för SSH. Så att vi har installerat exempelvis programmet Commander på Windows och vi tycker så mycket om Commander så vi vill använda den istället för att starta upp den här vanliga miljön. Så finns det sätt vi kan använda oss av för att lösa det där. Om vi tittar på VirtualBox så har vi ju många gånger tryckt på den stora knappen det står start på. Om vi nu trycker istället på pilen nedåt där så får vi upp några olika alternativ. Bland annat så får vi upp ett alternativ som heter headless start. Headless start innebär att den virtuella maskinen går igång och allting. Men med den skillnaden att det kommer inte upp ett stort svart fönster. Maskinen liksom startar i bakgrunden istället. Vi säger headless start på den där maskinen. Jag kan i det lilla fönstret som finns här se en liten förgranskning av vad för någonting som faktiskt händer i bakgrunden. Vi kan zooma in lite grann i den här och i det här fönstret så kommer det saker som faktiskt händer med maskinen i bakgrunden. Om vi väntar ett litet ögonblick på att maskinen har startat igång och där var maskinen igång. Det ser jag på grund av att i det lilla fönstret så ser jag att det har kommit upp en inloggningsruta där. Det är litet på min skärm och jag gissar på att det inte är mycket större där du sitter. Där du sitter. Nu är i alla fall min Debian server igång. Jag kan se det på grund av att det här står borta, Debserver running. Så servern är igång. Om jag nu vill använda ett trevligare sätt att, att kommunicera med min server så kan vi exempelvis starta det här commander som i alla fall jag gillar. Och sen så kan vi skriva i commander SSH, Krille, at och så adressen vi hade. 192 168 1233 -3. och ange lösenordet. Så Vi är nu inloggade på servern och eh, jag kan då göra allting som jag kan i vanliga fall. Kan jag nu göra även i det här skalet. Och eh, det här skalet kan jag resizea som jag vill. Och jag kan eh, gå upp i inställningar och byta typsnitt och allt möjligt. Här har vi en settingsmeny Och eh, i settingsmenyn så kan jag byta massa saker så den här kommando-programmet är ungefär som Windows kommandoterminal fast lite mer utbyggd. Jag skulle även kunna göra samma sak genom att använda Putty. För att med Putty, här kan vi förresten ta och ändra eh, typsnittstorleken så att vi faktiskt ser vad som sker. Jag tar och eh, sätter typsnittstorleken till eh, något större och eh, loggar in på Och servern 192 hade jag i alla fall. Jag loggar in med krille och Hemlikt och kan nu göra precis samma saker som jag kunde i det vanliga läget där vi använder det vanliga startläget där vi bara har tryckt på startknappen så att säga. Jag kan alltid naturligtvis återvända till att se det gamla hedliga fönstret genom att trycka på showknappen och trycka på showknappen så får jag upp precis som du ser ett stort fönster med allting som det var sedan tidigare. Så på det sättet så kan vi då använda Secure Shell eller SSH för att kommunicera med vår server SSH är en vidareutbyggning av RSH remote Shell, och de är alla av typen programvaror vi kan använda för att fjärrstyra en Linux-driven dator med. I det här fallet så har vi installerat serverprogramvaran OpenSSH server på datorn. Om du försöker installera OpenSSH server och det inte funkar kan det bero på att du exempelvis råkade klicka i att installera den när du installerade Debian i stort. Om inte så kan du nu som vi har gjort i filmen tidigare här installera openssh SSH-server med hjälp av apt Install. På det sättet så får vi serverprogramvaran upp och studsande och med hjälp av antingen terminalen i Windows eller förlåt antingen med terminalen i Mac eller i Linux eller Mm, ja, Mac eller Linux som jag känner till rakt upp och ner i alla fall så kan vi då kommunicera med våran servertjänst och uh, skriva kommandon via remote istället för att, uh, att uh, starta igång uh, hela serverfönstret på en gång så att säga. För de, de absolut flesta tycker det är smidigare. Och söra en sån här headless start och använda Putty eller liknande för att fjärrlogga in på en dator. Det känns mer som ett vanligt program som är igång tycker de flesta. Så på det sättet så kan vi då installera en SSO-server på våran debian dator och vi kan använda Putty eller vanliga terminalen om du befinner dig på en Mac eller Linux-maskin för att kommunicera med våran servertjänst. Det hade jag tänkt att visa. Hej på svejs!